Från cirkusgymnasiet så förväntade jag mig att få ett högt nivå på tränarna och komma in i mer den professionella nycirkusvärlden. Och de förväntningarna blev verkligen mött. Anledningen till varför jag valde cirkusgymnasiet är antagligen för att jag känner att gymnasiet är 3 år i sitt liv som man ändå kan göra lite fortfarande vad man vill. Men du måste ändå utbilda dig till någonting. Det är det man hör hela tiden. Det allra bästa med min disciplin som är teetboard är att jag får pusha mig själv i extrema höjder. Och det är någonting som faktiskt kan skada sig extremt rejält på om man gör fel. Men det är just därför det är så extremt kul.